Rashidi har kommit in här igen och Goitom ute på kanten. Inlägget såg ju lovande ut och här är bollen i mål! Ja, du har saknat kvaliteten i inläggsspelet. Här kom det från Goitom, utom räckhåll för Brattberg och så dimper den där bollen ner i högen av spelare och det är Paulus Abraham som gör 1-1 för AIK. Och även en djupledslöpning som jag också saknat. Det är Henrik Goitom som är tvungen att ta den här löpningen. Bra kvalitet på passningen från Sebastian Larsson också. Fint inlägg av Goitom. Tänkte när han var där ute, ja, det finns inte så många där inne, men det skapas en situation och lyftningen mot den bortre ytan. Rashidi ner på ett mot Larsson och Goitom i mål! Henok Goitom klackar in 1-0 AIK. Ja, ett väldigt vackert fotbollsmål och någonstans så får man ändå säga att AIK har jobbat sig fram till det här. De har krigat sig fram till det och någonstans är värd att få göra det här målet. En bra spelvändning ut på Rashidi in centralt till Sebastian Larsson, försöker gå på avslut på ett, tror jag, ganska. Jag tror inte det är en passning till Goitom den där, utan Rashidi försöker gå på ett eget avslut. Sebastian Larsson med vänstern och så Goitom i mål. Ja, gick det väldigt fort efter spelvändningen och blev det ytor i Sirius försvar och ett snyggt avslut också av Goitom. Nu är det mål mot Norrköping, hans andra fullträff för säsongen då. Till Haugård. Kolla Goitom. Ja, den där passningen från Haugård är ju riktigt bra. Och Lukic missar bollen. Goitom hinner inte dit i tid. Jo, det gör han. Ja, som sagt, Otto Markler har gjort mål från det där straffområdet. Det är inte långt ifrån att Jakob Haugård gör det också. Men det blir till slut Henok Goitom som i den 12:e minuten ger AIK ledningen. Ja, vi pratade om Haugård och hans fina fötter innan, men jag trodde väl inte riktigt på det du sa, att det skulle bli ett mål från målvaktsramen. Men ack så nära, det är klart att en jättebra spark av Haugård, en jättebra löpning av Goitom. Men det är klart att detta målvaktsspelet från Stojan Lukic, det måste vi ju ifrågasätta såklart. Även om det är skickligt att Goitom i en nästintill död vinkel kunna få in den faktiskt. Men den drar iväg i fortfarande blött gräs ser vi, och det räknar inte Stojan Lukic med. Ja, det är en Mets. Tar sig AIK fram, kan fylla på nu in i straffområdet. Titta vilket läge som dyker upp! Det är 2-1 för AIK i den 75:e minuten. Paulus Abraham. Ja, vilken träff han får på den bollen. Bra spelat av AIK efter ett inkast här. Ett kort sådant när kanske Varbergsspelaren var beredd på att det skulle bli ett längre. Ja, det är ett perfekt avslut. Han var verkligen en klockren träff också. Ett jättefint förarbete från Rashidi på kanten. Han tar först inkastet, går iväg i en löpning direkt, spelar snett inåt bakåt. Och den träffen kan vi inte klaga på. Nej, det är nästan Sadiku Klass, va? Den som gick i stolpen i första halvlek på träffen.